Här är jordens sju kontinenter, som vi känner till dem. Stora hav skiljer dem åt. Ändå, om du tittar på formen på dem, verkar det som om de passar ihop, som bitarna i ett pussel. Kanske har du tittat på en världskarta och tänkt på det här förut? I början av 1900-talet trodde forskarna att det här bara var en slump och att kontinenterna inte alls flyttade på sig men idag vet vi mer. Så här tror vi att jorden såg ut för ungefär 300 miljoner år sedan. Alla landmassor satt ihop och bildar en stor superkontinent, Pangea. Sedan, medan årmiljonerna gick, drev kontinenterna ifrån varandra och just nu råkar de befinna sig på just de platser där vi är vana att se dem. Verkar det här svårt att tro för dig också? Precis som för forskarna för hundra år sedan. Hur är det möjligt att något så stort, solitt och tungt som en kontinent kan driva omkring så här? För att förstå det behöver vi titta efter på jordens insida. Så här skulle jorden se ut om vi skar ut en bit av den och kikade in Jordskorpan är ett tunt lager av massivt berg. Skorpan flyter ovanpå manteln, som är ett tjockt, trögflytande lager av hett berg. Jordens kärna värmer upp manteln och skapar konvektionsströmmar som får manteln att röra sig jättelångsamt. Själva jordskorpan är som ett hårt skal av sten runt jorden men det är skal som är sprucket, som är uppdelat i delar, stora plattor. Sju riktigt stora och runt 20 mindre. Vi kallar dem tektoniska plattor. De tektoniska plattorna följer med mantelns rörelser och driver sakta men säkert ett par centimeter eller så om året. Men de driver åt olika håll. Vad händer då där plattorna möts, vid plattgränserna? Jo, tre olika saker kan hända här. Här krockar två plattor. Det är en konvergerande plattgräns. Det är på det här sättet som flera av bergskedjorna på jorden har bildats. En annan sorts plattgräns är den där plattorna rör sig från varandra en divergerande plattgräns. På land, där jordskorpan är tjockare, skapar det här en dalgång med branta sidor, en sprickdal. På havsbotten, där skorpan är tunn, kan en divergerande plattgräns slita isär den, så att det kommer upp magma. Magman kallnar i vattnet, stelnar och bildar en lång rad med berg under vattnet, en mittoceanisk rygg om plattorna istället rör sig ut med varandra har vi en omvandlingsgräns. Ibland fastnar plattorna i en omvandlingsgräns i varandra. Trycket och friktionen ökar mellan plattorna när de försöker glida ut med varandra och sen, plötsligt bryter de sig fria och får hela marken att röra sig. Precis som vid de andra gränserna uppstår det ofta jordbävningar här. Idag finns det gott om bevis som stöder teorin om tektoniska plattor. En av metoderna forskarna använt för att komma fram till det här var att titta på rester från gamla djur och växter på fossil. Det finns fossilspår från samma arter vid samma tidpunkt, men på olika kontinenter. Områden som idag är åtskilda av stora hav var för länge sedan sammanhängande skogar. Det går faktiskt att hitta spår från ännu längre tillbaka i tiden innan ens Pangea hade bildats. För de tektoniska plattorna verkar ha drivit omkring i flera miljarder år och bildat flera superkontinenter som sedan har delat på sig igen. Så det är ingen slump att kontinenterna ser ut att passa ihop. De är verkligen bitar av ett jättestort pussel.